är äntligen här. Hur känns det? Alltså det känns ju helt otroligt. Jag väntar ju cirka 365 dagar på att den här dagen ska komma tillbaka. Så nu längtar jag ju efter den här dagen nästa år. Så är det. Och hur har senaste veckan sett ut då? Alltså den har ju varit hektisk. Helt bananas. Men nu har jag gjort mitt. Alla vet vad de ska göra. Allting är typ under kontroll. Så att jag tänker njuta i helgen. Det är min grej. Och vilket event är du mest taggad på att se? Och bara... Sjukt bra fråga. Alltså jag är nog mest taggad på event 4. Bara för att jag vet att det kommer kanske vara det eventet som atleterna pushar sig mest i. Vad är förväntningarna? Förväntningarna är att det kommer bli oerhört spännande. Och att folk ska ta ut sig till max, ha sjukt kul. Och så förväntar jag mig att inget väder kan krossa oss. Ni har legat i de senaste? Ja. Vi har preppat, vi har lite små fix kvar inför morgondagens event. Ja. Men det ser lovande ut, vi ska raka av mig slutspelsskägget så att man är fräsch imorgon. Förra årets livestream var ju superbra, men i år kommer den vara ännu bättre. Vi har jobbat mer på det grafiska, det kommer vara snyggare grafik, vi har bättre kameror. Det är upplagt för succé så jag ska inte säga för mycket, men det kommer bli nice. Hur känns det att tävla på hemmaplan? Det känns kul att tävla på hemmaplan. Det känns som jag har mer stöd än vad kanske de andra har. Mer som hejar på mig, mer som kan mitt namn. Jag kommer höra, Filippa! Kul! Det jobbigaste är 4. Det jag ser mest fram emot är nog kanske... första, tror jag. Det är alltid kul att få det komma igång. Samuel på gång här. Och bana 5. Och där. Och väl han staplar i mål. Oj, oj, oj. Han kunde pusha hårt. Det gjorde jätteont, men det var kul. Det var mycket roligare än du skulle ha. Tumme upp. Hem och göra det igen. Ja, hem och göra det igen. Le mot Thomas. Hur mår du då? Jo, underbar effort att fylla här. Så... vi är stolta.
Jag måste tajma det med Sabina. Måste jag göra. Det är helt sjukt bra vi håller tiden. Det är alltid 57, 47 eller 37. Ja, och så har vi 3 minuter. Skitbra. Ni båda var ju här och tävlade förra året. Ja. Hur känns det inför i år? Ja, men nervöst. Alltid nervöst. Ja. Men det känns bra. Ja. Vad kul att det är så många som är med. Ja. Det är väldigt många jämfört med förra året. Vi är bara större och större. Hur har ni förberett er idag inför den här helgen? Tränat en hel del. Ja. Jag tävlar lite i team. Mm. Ja. Kört eventen. Men ganska som vanligt med att testa eventet. Ja. Vilket event kändes mest gruvsamt? Hands down. Ja. Den här tror jag, första. Ja. Mest för att den gör ont. Ja. Och vilket event är ni mest peppar på? Jag tycker nästa känns jäkligt. Alltså när med tvåan. Men jag hoppas att det inte ska vara så halkigt under med regnet. Det ska spricka upp till sen. Ja, det hinner nästa. Men jag måste dricka lite mer, va? Har du tagit en paus eller? Ja, jag har fått en liten paus. What do you think about the running event? Yeah, it's kind of my jam because it's running. Mm-hmm. But then it's also frozen. So that's not my jam. So that's why it's kind of my jam. We see. Then there's the deadlift. That's going to be hard. Do you have a strategy for tomorrow's run and thrusters event? You just go with the flow. Just go. Nice. See where it takes me. Yeah. What do you think about the day so far? It's good. Good? Like we've had some rain, but otherwise it's been fun. Mm-hmm. And the people are nice, the workouts are nice, so I'm happy. That's what he said. Like we were lucky, we arrived here on Wednesday, I think. And we trained since Wednesday and the weather was good, so we could train outside. So yeah, it's beautiful. Yeah, we trained a lot the past days because, yeah, how can you not train a lot in this box? You got all the equipment, yeah. So this is probably better equipped than my box at home, so I'm happy to be here. Yeah, it will be fun. Tomorrow will be hard though, like we got the thrusters and running. I think it's not my jam, I'm not bad either, but Benny will crush it. And but then we got heavy deadlifts and echo bike, this will be fun. But that will hurt it as well. But this is what we came for. Yeah. So, yeah. Let's get it. Yes. Yeah. De försöker. Och där kom de med. 20 sekunder kvar. Bra jobbat. Tack publiken. Vi har sista lite. Imorgon så startar vi uppe på Campus Friidrottsarena. Vad har du liksom för sammanfattade tankar? Ja, alltså det har varit en fantastisk dag. Jag har varit lite, jag har gått lite upp och ner. Jag har stött på små utmaningar, men ingenting att klaga över. Fantastisk dag, helt enkelt. Lite blött. Ja, men lite för mycket regn, men fasen, imorgon blir det ju fint.
Micro. Nice guy. Bra jobb. Och man vill på att vara dag två, Jakob. Äcklig bar. Efter den här intervallen. Är det din sammanfattning av? Ja. Men det är kul att se skala. Det är några som är hunnit klart på två intervaller, så det är kul. Det här sa jag igår var mitt roligaste event. Så. Det är roligt hittills. Ja. Jag somnade på soffan i natt. Så det var tur att jag hade larmen på mobilen och allting. Mycket bra. Borstade du tänderna då? Ja. Jag lovar. Felix, du trodde ju att det här eventet ska sätta spår två veckor framöver. Känns det fortfarande så? Ja, framförallt mentalt. Det kommer krävas många terapisessioner för att ta sig förbi det här. Har du redan kollat upp någon? Ja, jag tror det behövs liksom en gruppsession med flera samtidigt. Det låter som att det är självskadebeteende. Men det är väl någon, alltså, ingen kanske erkänner det, men det är väl typ någon så här gemensam gen som alla har som kör den här sporten. Det kommer svida som fan, men det blir nice. Du har ju tyvärr skadat dig. Ja, tyvärr. Men du är här och hejar ändå. Jag är här och hejar. Ja. Jag vill känna stämningen. Är du nöjd med det du har med? Ja, jag är jättenöjd med gårdagen. Jag har haft jätteroligt, jättetråkigt att jag inte känner att jag kan fortsätta. Så nu kommer Linn. Va? Nu kommer Linn snart in på andra hållet. Linn i ledningen, va? Hon leder ju. Så du hejar ju på rätt person. Ja, ja, ja. Hur känns det då att tävla på garage? Det är fantastiskt. Alltså riktigt bra arrangemang, bra människor, det är riktigt bra styrt överlag. Så riktigt, riktigt bra känns det. Vilket event hittills har känts bäst? Ja, men event 3 med snatchen igår, det tyckte jag kändes bäst. Det var min grej, så att säga. Så. Känner du att det här eventet är din? Ja, det är också, faktiskt. Så det blir kul. Jag har levt ganska mycket nu i sommar. God morgon. Saga. Går det bra? Jag har fått blue screen på datorn 5 gånger, men vi kämpar på än så länge. Du har ju bästa utsikten här. Ja, jag ser absolut bäst av alla. Ser du några no-reps härifrån eller? Ja, absolut. Jag ser 20 sekunder. Ska vi springa? Yes, eller inte vi, men... Nej, tack och lov. Ja, de. A few moments later. Hur känns det för dig där, Emma? Jag är redan svinhungrig. Men man får tydligen inte äta lunch klockan 9:30. Och du har varit vaken sen? Jag tycker det är tråkigt att man dömer på sådana sätt. Liksom. Att, man inte, att det inte är okej att käka lunch. Det är inte okej. Jag tycker det är tråkigt. Och då är det inte okej att käka lunch? Att äta så tidigt? Ja, jag tycker man ska normalisera det. Jaha, du tycker det? Ja. Alltså, 11. Är ju gränsen, eller? Ja, brukar du äta lunch 11? Nej. Nej. När brukar du äta lunch? Precis. Om 11:30. Ja. Men man blir så hungrig för vi äter så sent ibland på kvällen. Och jag vill egentligen äta vid 5, som man gjorde när man var liten. Det vill jag normalisera. Försäkra. Vad säger Jakob om det då? Har du gett det som förslag? Ja, men han är ju aldrig hemma vid 5. Och käka lunch vid 5? Nej, vi äter middag vid 5. Ja. Som när man var liten. Alltså... Nej, nu ligger jag kvar, känner jag. Nej, men nu missar vi Anna. Ja, visst. Hon har redan läggat. Ha det. Back to work. Vad säger du? Förstagångsdomare, hur är det? Jag var så jävla nervös innan, men nu har det som släppt lite grann. Ja. Men det hinner väl komma tillbaka till nästa event. Men det är kul, det är riktigt roligt. De är duktiga alla som tävlar. Riktigt roligt. Hade du själv velat vara med i år? Inte i år, men... jag har sagt att nästa år, så då är det dags. Då är det dags. Då är det dags. Hur känns det att vara i final? Ja,
hörde eventet då? Fan också. Hjälp oss nu! På bana 2, Jennifer Malm. På bana 3, Vilma Olsson. På bana 4, Cornelia Hallman. Och på bana 5, Rebecca Nilsson. Det förstår jag, ingen närmare efter förra eventet också. Om du får ta med dig någonting från den här tävlingen, vad skulle det vara? Inga kvar precis i den här tävling. Nej, jag förstår dig. Bra jobbat i helgen. Du har visat vad du behöver. Hedda Wickman allihopa. Thank you guys. Det var allt för oss från Throwdown Umeå i år. Så tack så mycket till all publik som har varit här och stöttat alla atleter hela helgen. Och jättetack till er där hemma som har följt med tävlingen över länk. Jag hoppas att vi får se många av er på plats här nästa år. För vi kommer tillbaka. Ha det gött! Hej då!